Okej, Jossa. Det är dags att hitta den. Jag ska offra mig. Ja, vi har letat efter den flera gånger och inte hittat den, men nu ska vi hitta grisen i säcken. Vi har fått veta att den ska finnas här. Alltså den, vi trodde den var borta ett tag. Men tydligen så finns den här för andra. Hitta den för inte så länge sedan. Det ligger min telefon. Vad är det här? Det är kanske är det. Värsta öppet. En telefon. Okay. Håret är knutet. Jossa ska lägga sig på sina knän. Och kolla under. Så kolla nu om den är ner åt mitt håll. Alltså, i gatan. Kolla om den här häråt liksom. Det är så jäkla mörk. Satan i gatan. En gris nu. I säcken. Alltså det är en massa jord där. Alltså? Pinne. Den kanske är bakom, gömd bakom jorden. Alltså hur långt in skjuter de den? Ja men kolla om den här åt Jose. Ja men... Nej. Jo. Skor. Skor. Bra!